Så den här filmen är ungefär lika underhållande som att spy upp sin magsäck. Men de här bjällorna är sjukt fina, så filmen får 10 av 10. Jag tror jag hamnar. Okej, gött. Alltså jag måste med tåget nu direkt, så du får skicka en länk sen när den är klar. Så kollar jag på den och säger bara, fan vad allting sög, Basse. Synd att du suger på att klippa. Hej då. Godnatt, Ashley. Åh nej! Min filmsamling! Fan alltså, jag måste ringa Basse. Du har kommit till Basse. Jag är tyvärr fast i en annan dimension just nu. Basse, någonting är jävligt fy... Wabu! Vad har du gjort med fotot på Ashley? Och min lägenhet? Och alla mina bra DVD-er. Och jag Bassa också. Jag har inte gjort någonting med dem. Den enda jag har förtrollat är dig. Du färdas just nu mellan våra världar, Felix. Allt runt omkring dig kommer snart att ha förvandlats till Dingo Pictures motiv. Jag ska fucking döda dig, jävla tvättbjörna jävel. Jag älskar att se dig lida, så jag ska ge dig en sista chans. Om du kan ta dig igenom filmen du håller i din hand, så låter jag dig återvända till din verklighet. Va? Är det allt? De här filmerna brukar bara vara typ 20 minuter långa, alltså. Nej! Tekniskt problem! Hej och välkomna till Felix recenserar. Och idag ska vi kolla på den underbart dåliga filmen Djurens konung. Ännu ett av Dingo Pictures storslagna mästerverk. Om du har följt den här kanalen ett tag så vet du garanterat vilka Dingo Pictures är. Men om du på något sätt lyckas missa det så låt mig ge dig en snabb introduktion. Dingo Pictures är ett tyskt filmföretag som ligger bakom en mängd tecknade rip-offs på mer kända filmer som Bambi, Pocahontas, Balto, Hercules, Landet för länge sedan och till och med Miyazakis Kikis Expressbud. Istället för att försöka göra bra filmer slänger de ihop det simplaste möget de kan göra, trycker upp ett snyggare omslag som fortfarande är rödfult och hoppas att folk ska råka köpa deras film när de egentligen letar efter Disney-versionen i butiken. Djurens konung är deras Lejonkungen-ripoff, och kollar man på omslaget så kan man tro att filmen handlar om ett ont lejon som äter oskyldiga möss ena tills han blir stoppad av ett nät. Men inget av det händer i filmen. Det finns ingen krona, ingen kastar någonsin ett nät, lejonet är inte ont utan den goda ledaren och varken musen, apan eller den här fågeln är någonsin med i filmen. Det här omslaget ser ju för jävligt ut, särskilt den här äckliga feather-effekten de har här. Men det här omslaget är ingenting jämfört med VHS-omslaget. Fucking titta på det, jag hade kunnat göra en snyggare teckning om jag kräktes på en tavla och bara lät det torka. Jag misstänker att detta var deras tidigaste omslag och när de märkte att ingen köpte skiten så gjorde de om det till det här istället. Redan i DVD-menyn börjar filmen skära i våra näthinnor. Hela jävla skärmen täcks upp av två knappar och hoppar man mellan dem blir resten av bilden helt blå. Och som om inte det vore nog har vi den här bilden i bakgrunden och all text är skriven i Comic Sans. På DVDn finns också, som i alla deras filmer, en massa trailers till andra Dingo Pictures filmer. På DVD-omslaget står det att det ska vara 35 minuter trailers, vilket är löjligt mycket. Det stämmer dock inte. För det är 12 trailers på mellan 4,5 minut och 5 minuter, så totalt är det 57 minuter trailers. Tänk ifall du betalt för den här filmen i en butik och så får du en timme reklam för pengarna. Jag hade fan krävt varenda krona tillbaka.
Något som gör det ännu dummare är att trailern till den här filmen finns på DVD. Vilket visar att de bara hade en enda mall till alla sina DVD:er och sen bytte de bara ut huvudfilmen. Man slutar fan aldrig förvånas över hur lata Digo Pictures kan vara. Men okej, låt oss starta filmen. Nu börjar jag likna något. Håll käften, Wab. Djurens konung. Fy fan. De väntar verkligen inte en sekund med att förgripa sig på alla ens sinnen. Vi får den klassiska Goldie-filmsången, men det spelas två gånger lite efter varandra. Titelbilden ser ut som något jag hade kunnat rita i Paint när jag var 7 år. Och det är för att den med 99% sannolikhet är gjort i fucking Paint. Titeln är fortfarande på tyska, för den pallade vi inte översätta. Och i nästa klipp är bakgrunden en vattenfärgsmålning som bara scrollar förbi. Och den ser ut som någon har bara kladdat sina snorkråkor under ett år på ett papper. Och slutligen, de där lejonen. Kan de bara snälla avliva dem? Alltså, ni ser väl hur de lider? Länge levde djungens djur i harmoni med varandra. Jag tycker jag känner igen den där hackspetten. Varför rita nya bilder när man bara kan ta ifyllningsverktyget i Paint och byta färgerna? Den här bilden är dock ett perfekt exempel på hur lata Dingo Pictures är. De har ritat den här förjävliga bakgrunden och lagt den här fågeln som håller sig i trädstammen rätt på den. De hade ju kunnat göra detta marginellt bättre bara genom att ha trädet och de delar av fågeln som ska täckas av det som separata lager så att det ser ut typ så här. Men eftersom det krävde säkert 20 minuters arbete så sket de i det. De första minuterna av filmen består bara av att de visar upp alla fula animationer de ritat som om det här vore någonting att vara stolt över. Flodhästen som bara ville sova. Vänta, var det där en VHS-glitch? Bara ville sova. Det var det! Då måste de alltså ha rippat en VHS-version av filmen som redan var lite trasig och lagt det på DVD:n istället för att bara lägga fucking originalversionen på den. De majestätiska elefanterna. Wow, deras ljudeffektsteam måste bestått av Klaus 37 år som var lite halvbra på att göra knasiga ljud med munnen. Gillar också att den här björnen står i en jävla öken när filmen ska utspela sig i djungeln. Men ja, det är det minsta av den här filmens problem just nu. Efter 2 jävla minuter där de bara visar upp olika fula djur börjar det hända något. Ekorren Vyschel blir nästan uppäten av en krokodil. Jag är så hungrig. Du, låt mig nu vara i fred. På det sista djungelmötet beslutar vi att du inte får äta fler jordekorrar. Har de fucking möten när de bestämmer vad folk får äta? Vi beslutade ju att du skulle låta ekorrarna vara i fred. Ja, men... Det är så jag alltid har föreställt mig att en ordentlig förklaring ska lida. Men håll käften, det där är mitt jobb. Högt röt lejonet, Shakespeare. Okej, okay, random orm som läser tantsnusk. Jag flyttar till Amazonfloden. Gillar det dramatiska vattenfallet i bakgrunden och särskilt att det är helt stilla. Men vänta, vattenfallet ser ut att vara rätt stort, så då måste ju den här sköldpaddan vara fucking gigantisk. Lejonet får sen ny som att några apor bråkar under middagsvilan. Av med deras huvud! Vad är det som är så viktigt att ni absolut ska väcka hela djungeln? Ge mig den! Nej, den är min! Och är du inte villig så brukar jag våld. Göte? Den här ormen är ju en riktig citatmaskin. Ska den komma in efter varje scen och dra ett jävla citat, eller? Tydligen har aporna hittat en diamant som dessutom är perfekt slipad. Diamanter ser inte ut sådär ifall inte någon jobbat jävligt länge på dem. Just saying. Och eftersom allting bestäms på fucking klubbmöten i det här landet så är det där de ska bestämma vad de ska göra med diamanten. Alla djuren kom till mötet. De älskade möten. Ja, men snälla, den här skiten får ju deras andra filmer att verka actionspäckade. Fucking händ någonting då! Akta så du inte blir stressad! Det var inte särskilt omtänksamt av dig. Hur som helst. Det vill säga att diamanten kommit från en grotta djupt ner i marken. Exakt hur den hamnade uppe i djungeln då, det förklarar de aldrig. Vi gräver upp diamanterna och så blir vi alla stenrika. Diamanterna ligger i en gruva under marken. Det blir ingen gruva förrän ni har grävt ut den. Vilket ni inte har gjort.
Det betyder att ni måste arbeta för att hämta upp diamanterna. Spelar roll! Då arbetar vi bara en dag! Snyggt att han säger emot sig själv i samma mening. Spelar roll! Det spelar ingen roll om det kräver mycket arbete. Då arbetar vi bara en dag! Så länge det inte kräver så mycket arbete. Inte bara en dag, utan många dagar, veckor, månader. Månader! Måste ni arbeta. En dag kan jag nog arbeta, men flera dagar? Nej, det vill jag nog inte. Måste man jobba för att bli rik också? Nej, fy fan, jag ger upp. Rikedom och pengar varar aldrig särskilt länge. Gammalt djungelordspråk. Va? Det var exakt min reaktion första gången jag såg detta. Va? Om vi hämtar diamanterna, då dröjer det inte länge förrän människorna kommer. Jag tror människorna kommer vara mer intresserade av djur som uppfunnit ett valutasystem och värdesätter stenar som inte har något inneboende värde än de kommer vara av själva diamanterna. Du använder dem till dyra skor och skärp. Era betar drar dem ut. Men mig gör de väl inget mer väl? Jo då, dig skär de svansen av och använder som rakborste. Damn Dingo Pictures, ni vet att barn tittar på detta va? De bestämmer i alla fall att de ska låta gruvan vara och sen får vi en minut där alla djuren går iväg från mötet igen. Det här är ju spännande så in i helvete alltså. Den här pantern som heter Bukasa, nej inte Mufasa, tänker dock inte låta ett jävla djungelmöte och en ful lejonkung stoppa honom. Gamle reaktionär, vet ej vad som ligger i tiden. Vår konung motsätter sig varje litet framsteg och han vill behålla fattigdomen och undertryckandet. Okej, så det här blev plötsligt Dingo Pictures tolkning av ryska revolutionen. Ändå intressant. Ni kommer bli mina hemliga agenter. Men vad tjänar vi på det? Snyggt att fåglarna byter färg från ljusgrå till mörkgrå när de går över till den onda sidan. Ni får så många diamanter var som ni kan bära på en gång. De kan ni ju alltid ge till Merlin. Då tror jag nog att hon går ut och äter mer. Merlin är då den här gröna fågeln, så alla tre vill dejta henne samtidigt. Nog för att alla tre typ är samma karaktär, men vad fan. Och varför heter fågeln Marilyn? Är det en referens till Marilyn Monroe eller? Diamonds are a girl's best friend. Okej, det var det. Alltså för fuck sake. Lite senare får lejonkungen veta att han ska få en son och han blir så till sig av det att han glömmer hur man regerar. Bukasa tar tillfället i akt och lovar allt åt alla. När jag blir konung så ska du få äta så många ekorrar som du vill. Wow. När jag nu blir konung ska jag tejpa igen krokodilens mun med plåster. Lovar du det? Redan nu vet man ju att det här kommer leda till kaos. Så det vi ska lära oss av detta är att det krävs en stor stark diktator som Lejonkungen för att det ska bli någon jävla ordning i ett land. Bra budskap där, Dingo Pictures. Och förresten. Tejpa igen krokodilens mun med plåster. Man tejpar ju för fan inte med plåster. Den enda som inte låter sig luras är ormen. Med tanke på att hon läser böcker hela tiden så kanske detta är en poäng de vill göra om hur viktigt det är att utbilda sig och inte bara följa med i grupptänket. Försvinn, Bukasa. Jag är allt lojal. Eller inte. Lejonungen föds i alla fall och eftersom att den av någon anledning har diamanter som leksaker lyckas Bukasa göra alla upprörda. Ett utsmyckat minilejon. Vad fan pratar du ens om? Fan helvete. Men det är ju bara för att Lille Robin ska ha något att leka med. Lille Robin? Kingnamn? Om ni gör mig till konung så kommer alla att få del av skatten. Sparka ut den gamla kungen, gamla så är vår nya kung. Det är dock inte demonstranterna som är den största faran, utan en kobra som kommer från ingen fucking stans och försöker döda Lille Robin. När Skallerom försökte bita det lilla lejonet. Nej. Det där är klart och tydligt en kobra. Jag har ett motgift som kan hjälpa i min vänstra kindtand. Vilken tur. Så då vet ni det barn, blir ni bitna av en giftorm i skogen så måste ni bara snabbt som attan hitta en motgiftsorm. Ni ville ha Bukasa till er konung, det kommer ni bittert ångra. Den som inte avgår i tid, den kommer att straffas av livet. Gorbachev, eller Honecker tror. Riktigt roliga politikerreferenser där. Det kommer säkert småungarna som kollar älska. Förutmjukad och ledsen vandrade lejonfamiljen iväg. Nog är det här sorgligt, men det är fan inte storyns förtjänst.
De flyr till öknen där de bosätter sig hos några demoniska kameler. Dock såg vi innan att öknen ligger precis bredvid djungeln, så de kan inte behöva fly särskilt långt. Eftersom Lil Robin är för korkad för att veta hur mat ser ut, blir han polare med den här kaninen och de leker med en hink full med skit. Okej. Okay. Robin lärde sig räkna, skriva och läsa. Om vi för ett ögonblick köper att djur kan göra alla de här sakerna, varför står det gånger på alla talen förutom det sista där det står fucking kolon istället? Och varför är lejonets svans och bak avkuttade när han är mitt i bilden? De brukar försöka komma undan med att kutta av grejer i utkanten av bilden för att det inte syns när man ser filmen på en 4:3-tv. Men vad fan är deras ursäkt här? Direkt efter detta får de besöka de här fula fåglarna. Det var flyttfåglarna som under sin resa från djungeln mot norr som vanligt stannade till hos lejonen för att berätta för Lucrezia och lejoninnan om situationen i djungeln. Vänta, va? Vadå som vanligt? Ingenting har ju hänt som indikerar att det gått mer än max någon dag. Men nej, tydligen har det helt magiskt gått flera år sedan revolutionen. Och fåglarna berättade för lejonungen om panderns planer och om hur hans far fördrevs. Om ni undrar varför det ser ut som att lejonet står på något, så är det för att han egentligen står på en sten, men i just den här bilden har de klippt bort den. Jävligt smart att ha en standardanimation som bara fungerar i väldigt specifika situationer. Vi får sen se Bukasas skräckvälde. Elefanterna skulle bygga en väg till gruvan. Ekorren skulle gräva fram diamanterna. Bra tänkt. Sätt det minsta djuret i hela jävla djungeln på det tyngsta jobbet. Förresten, jobbar vi själv med en jävla tryckluftsborr? Det låter verkligen så. Jag hoppas panten kvävs av sina diamanter. Var fan fick han tag i den? Vi behöver mer arbetskraft. Jag har hört om djur som är mästare på att gräva och skyffla jord. Hämta dem. Jag vet några som kan bli perfekta arbetare. Gå och hämta dem. Kan han ge dem en vagare order? Och med falska löften lyckades de faktiskt att hyra en grupp mullvader att arbeta för dem. Det där är ju inga fucking mullvader, alltså please. Mullvaderna grävde och skifflade. Vad fan står det på deras hjälmar? Bukasa Mining Corporation. Okej, det där var faktiskt lite kul. När Lil Robin får höra om allt det hemska kan han inte förstå varför djuren låter pantern regera. Omgivningen påverkar medvetenheten. Karl Marx. Först Gorbachev och Honecker och nu fucking Karl Marx. Hade det inte varit för att det här var Dingo Pictures vi talar om, hade man kunnat tro att de har en dold agenda eller något. De bestämmer sig i alla fall för att de måste göra någonting åt det hela. Planen är att de ska muta gamarna som ska muta björnen så att han lägger gift i Bokassas mat. Vi förgiftar panten. Hur är detta någonting som har hemma i en film för fucking femåringar? Datorer! Vi mutar dem med datorer såklart! O tempora o mores. O tider och vanor, Caesar. Va? Va? Alltså, okej, för det första. Hur vet han vad en dator är? För det andra, tror de på allvar att Caesar och Cicero är samma person? Och för det tredje, ska vi muta dem med datorer? Jag har ett perfekt Caesar-citat om det. Säger du att vi får en ny dator? Ja, den nyaste modellen. Shit, senaste modellen av dator trademark. Precis det jag önskar mig. Jättesnabb processor och ett enormt stort RAM-minne. Då saknar jag bara en telefon och ett modem så jag kan få tillgång till informationen på 001 och 002 datorer. Ni inser att ni kan köpa hur många datorer ni vill om ni använder diamanterna istället, va? Alltså, den här jävla komplotten är ju retarderad så in i helvete. Gamarna sticker till björnen i alla fall för att se till så att han förgiftar Bokassa. Du måste hjälpa oss att förgifta Bokassa. Det är säkert en fälla. Visst inte. Hör nu här. Vi har nämligen blivit mutade med datorer av vår gamle konung Lejonet. Så de säger rätt ut att de har blivit mutade? Så bra dubbelagenter de är. Och vad ska ni kunna muta mig med? Vi kan ge dig många vingar med björnar som du kan äta. I alla färger. I alla färger. Okej. Okay. Det är exakt så här alla statskupper startar. Med löften om snabba datorer, modem och vingummibjörnar. Det lyckades! Pantrarna är nu våra dubbelagenter! Nej, det var gamarna ni mutade, inte pantrarna, alltså for fuck's sake! Lejonungen, glasögonormen och haren gav sig av. Kamelerna ställde upp och visade vägen och bar med mutorna. Kameler som bär datorer. Det där är något som man trodde att man aldrig skulle se i sitt liv. Och bra att inga av de vuxna djuren hänger med heller. Ja, så ni ska göra en stadskupp. Ja, lycka till, unga. Så barn, de hittar på dem. Sen är stadskuppen igång. Gamarna får datorerna och sticker till björnen med vingummi. Vart de får tag i dem förklaras dock aldrig. Fast å andra sidan så förklarar de aldrig vad de fick tag i datorerna heller. Så då är det ju... Okej. Björnen går sen för att förgifta pantern.
En nypa arsenik och lite sömnmedel. Man kan ju undra vad barnen som sett detta hade för frågor till sina föräldrar efteråt. Mamma, vad är arsenik för någonting? Mamma, hur förgiftar man en diktator? Mamma, kan vi bränna alla filmer vi har hemma på ett fucking bål? Gift! Du har lagt gift i min mat! Så det är alltså på kassa. Vad ska vi göra med honom? Döda honom, döda honom, döda honom, döda honom. Detta måste ha varit intressant att göra voiceover till. Och sen skriker den gulliga apan, döda honom! 100 gånger. Hä? Vi skickar honom ner för floden på en timmeflotte. Är det inte lite makabert egentligen att den här lilla ungen ska bestämma om någon ska fucking avrättas? Lill Robin bestämmer sen att gruvan ska stängas och att sorkslavarna ska sättas fria. No, jag inte går hem. Jag öppnar första pizzeria i djungeln. Den smakar som hos mamma. Med tortellini, rigatoni, carbonara, tagliatelle, spaghetti al forno. Så de mörka förslavade sorkarna med franska basker och mustascher ska öppna en pizzeria i djungeln och göra pizza med pasta på. Oh fucking K, whatever you say. Men det var inte bara pantern som kommenterade oss. Gamarna var nästan lika hemska. De måste ni också besegra. Men de var ju faktiskt redan besegrade. Och det hade de. Nu ger jag 001 ett virus. Jag har bara en sak att säga. Ingen kommentar. Det slutar i alla fall med att Lejonkungen återinstalleras som kung. Efter ett par dagar var allt som vanligt igen. Allt blir som vanligt. Alltså att alla är missnöjda med allt, vilket kommer leda till ännu en statskupp och hela filmen upprepas igen. Ser du Robin, så regerar man. Jag trodde vi hade beslutat att vi skulle välja kung från och med nu. När fan hände det? Hade ni ett djungelmöte som ni inte tvingade oss att se varenda djur går till och från? I och för sig, jag är ändå rätt så okej med att vi slapp se det. Naturligtvis får ni själva välja er konung, men det är väl klart att ni väljer min son, eller? Men självfallet. Välj rätt, annars fucking käkar jag upp er! Och sen slutar filmen med att de två lejonen tittar dött mot oss och sen bara hoppar filmen tillbaka till menyn. Så det där var Djurens Konung. Den här filmen är helt jävla genomrutten. Att ens ett enda barn har behövt genomlida den här skiten är fucking bedrövligt. Filmen har alla de typiska Dingo Pictures-felen. Värdelös röstskådespel, röv, dålig animation, bilder som ligger ovanpå varandra och kuttas av i kanterna och 1000 andra fel. En intressant grej är dock att Bokassa antagligen är baserad på den centralafrikanska diktatorn Jean Bedel Bokassa som tog över landet i en statskupp och sen störtades. Så den här filmen är, på sätt och vis, inspirerad av verkliga händelser. Trodde aldrig jag skulle säga det om en Dingo Pictures-film. Men Lil Robin ser om möjligt ännu äckligare ut i DVD-menyn än i själva filmen, så den får 10 av 10. Okej, är jag fucking fri nu? Eller? Här händer inget mer! Kom, vi går! Show it up to do, jag heter Mahmood! Ja, men skicka hem mig, annars ska jag fucking döda dig, tvättbjörnig jävel! Show it up to do, jag heter Mahmood! Döda honom, döda honom, döda honom! Fan, ta dig Felix! Show it up to do! Hej! Som ni märkte så fanns det en massa DVD-er med i början av den här videon. Och de går nu att köpa, fast signerade. Kolla, där är en massa text där. Så nere i beskrivningen finns det en länk till gaminggadgets.se där det går att köpa alltså, vilken film som helst från Dingo Pictures-biblioteket. Vi har alla. Vi har Wabu. Vi har Toys. Vi har Djurens Konung som den här recensionen var av nyss. Och vi har massa andra, så gå in där och kolla. Man kan köpa hela samlingen i ett svep också. Man kan köpa hela samlingen. Ja just det, vänta, nu kommer det här, ska vi se. Nu kan du köpa hela samlingen också. Köpa alla samtidigt alltså. Ja.
En hel jävla låda med Balto här till exempel. Så här mycket kostar det. Oj, vilket pris. Felix, vad kostar det? Så här lite. Jävlar! Ja, billigt. Det är då för en film. Sen för 12 filmer kostar det så här mycket. Vad kostar 12 filmer? Kolla, så här mycket kostar 12 filmer. Det är helt galet. Hade jag fått bestämma så här jag ju köpt. Så för att sammanfatta, det finns en massa Dingo Pictures DVD:er signerade av oss att köpa på gaminggadgets.se/Montefianton. Så gå in och gör det, så ses vi i nästa video. Jävla Felix! Stripa dig! Nu har ni några varianter, va?